438 eller 435 بتصير سكريب 4.5 انت 4 كيلومتر بعدين ايه هيتن A skulle det till meter så har vi kilometer här om ni kommer ihåg och vi har ingenting här, vi har ingenting och så kommer meter, så kommer decimeter, centimeter och sen millimeter. Så kilometer, kilo betyder tusen, så det här är tusen mer än meter. Så vi har 4.5 multiplicerat med tusen meter. Så har vi flyttat kan man tänka 3 gånger, 1, 2, 3, 4500 meter. B, vad säger B? Decimeter, så har vi 4,5 multiplicerat med 1000 fortfarande. Mm. Men nu ska det vara decimeter, så vi har 1 till 10 decimeter nu. Så det vill säga vi har 4500, den här är 4500. Och sen multiplicerar med 10, det måste vara 45 000. Därför vi måste sätta in en till noll här. Decimeter. C. Centimeter. Så 4500 multiplicerar med 1000, multiplicerar med 10, multiplicerar med 10. Så den här, hela den där, är den. Så har vi. Vi bara sätter in en till nolla. Så vi har 450 000 centimeter. Och D. Så har vi 4,5. Multiplicerar med 10. Nej, med 1000. Med 1000 fortfarande. Multiplicerar med 10. Multiplicerar med 10. Och sen en till 10. Och den här hela är den. Och då måste vi multiplicera med 10. Vi måste sätta in en till. Så får vi 1, 2, 3, 4 nollor. Så får vi 5 nollor. Så, millimeter. Det blir 4 miljoner 500 000 millimeter. Mm.